Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. Idag så är det Bioterm som ska få sin omgång och wow vad fin den är i år. Alltså håll upp en näs. Så här ser den alltså ut, det är en sleeve först och främst där det står vad det är i, den läser jag inte på. Och sen ser den ut så här. Jag heter Margareta, driver den här skönhetsrelaterade YouTube-kanalen. Jag lägger också upp jättemycket skönhetsrelaterade små tutorials på Instagram, så följ mig gärna där. Jag tävlar också ut flera stycken adventskalendrar på min kanal, bland annat två stycken stora The Body Shop och en vegansk från Revolution. Det kommer också minst en till. Idag hade jag tänkt att vi skulle öppna Bioterm. Jag hade inte planerat att köpa den här, men när jag var och köpte förra kalendern, alltså Sephora Favoritesen, så var den här också. Och Sephora har ju just nu i alla fall i talande stund 20% på hela sitt sortiment om man är medlem, så jag tänkte, ni har bett om den, vem är jag och neka er det. Så jag tänker helt enkelt att vi öppnar Bioterms adventskalender 2019. Glöm inte bort att prenumerera, lämna en kommentar, dela min video, allting för att stötta mig. Jag kommer också lämna en reklamlänk nere till den här. Och vill ni använda den för att stötta mig så blir jag mycket, mycket glad. Nu kör vi igång. Den här är lite svår att se siffrorna på så jag får väl vända upp den lite. Men här är lucka nummer 1 i alla fall. Och i lucka nummer 1, jag behöver ett verktyg, where is my tool? Så har jag en lotion tror jag. Det här är en waterproof eye makeup remover. Och Bioterm brukar ha de här typ deluxe samples grejerna där man kan förvänta sig ganska mycket och sånt i den här. Men Bioterm är ett ganska dyrt märke, den här kalendern är inte jättedyr. Så ja, 30 ml ansikts- eller eye makeup remover, I like it. Sedan är det lucka nummer 2, den har jag här borta. Oj. Oj, oj. Okej, den var en fullproppad kartong tänkte jag säga. Det här är Bioterms Life Plankton Fundamental Hydrating Care. Och wow, en emulsion helt enkelt. Det är någonting att smörja med tror jag. Det är lite oklart, ibland så står det inte riktigt vad saken är för någonting. Det här är, jo men det är en återfuktande kräm for sensitive skin. I like it, I like it. Spännande. Lucka nummer 3. Där är 4, det kan vi ju komma ihåg, det har jag glömt snart. Här är lucka nummer 3. I lucka nummer 3 så har vi Bath Therapy. Den här har jag aldrig sett innan. Det här är, oh, Hydrating Hand Cream. Jag älskar ju handkräm. Alltså verkligen, det är ju livet alltså. Och den här ser nice ut, undrar om den är plomberad. Jag skulle vilja, ja det är den. Jag vill inte bryta den då. Ifall jag bestämmer mig för att ge bort den. Nu ska vi se, 3. 4 har vi här. Oj. Nu ska vi se. Det är sånt mek med vissa kalendrar. Fan, gör det lättare för oss. Snälla, hur ska jag få upp den här? Jag har ju naglar! Bioterm, nu. Med mycket våld och lite vaselin. Blue Therapy Eye Cream ifrån Bioterm. Jag kommer säga så hela tiden, från Bioterm, från Bioterm. Blue Therapy Eye, det är allt som står på den. Det är alltså en ögonkräm för ögonen. Ja, en ögonkräm för ögonen. Lucka nummer 5. Där är nummer 6, det kan vi komma ihåg. Här nere är nummer 5. Ja, jag får väl fortsätta vända upp han. En till i kartong. Ska vi se. Okej. Det här är deras Blue Therapy Repairing Serum 10 ml. 10 ml är ganska mycket när det kommer till ett serum och så tycker jag. Den ser alltså ut så här. Schysst. Serum från Bioterm. All skin types. Yes, but what does it do? I do not know. Nummer 6. Där i har vi. Åh, den här använde jag precis upp från förra året. Typ i förra år. Här är Bioterm. Vänta, för helvete. Det här är Bioterms Anti-Drying Body Milk. Och den var riktigt nice måste jag säga. Jag har precis som sagt använt upp förra året. För att jag försökte gå igenom lite mini-sizes på senaste. Och I like it. Kul! Skoj, skoj. 7. Where is number 7?
Nummer 7 finns inte. Det är så dumt för jag ser inte den här vinkeln liksom. 17, jag tror jag hittade 7:an. Här, nej, 8. 7, den är ju här. Den har gått upp lite. Så jag trodde redan att den var öppen. Nu hoppar min hund på mig igen. Hallå mamma älskling. Okej, okay, en glasburk. Det här är Biotherms Blue Therapy Accelerated. All skin types. Men ja, men vad är du för något? Apply daily to face and neck. Andra till en dagkräm då. I en lyxig glasförpackning. 15 ml i en halvstorlek. Inte too shabby tycker jag. Det måste den verkligen är. Så vill man testa Biotherm. Eller liksom är sugen på märket. Då är det här en sjukt bra kalender. Det vet jag redan. Det sa jag förra året också. Biotherm Night Spa. Triple Spa Effect Night Balm. Jag tror att det här är ett sån här riktigt... Apply the balm daily, avoiding the eye contour. Det här är en ganska tjock, väldigt återfuktande kräm. För mig att jag testade den här förra året. Jag vet inte varför. Alltså jag hade inte så stor tur med Biotherms hudvård för mig. Jag har människor som älskar Biotherm runt mig. Men jag har inte fastnat så mycket för några grejer. Förutom några grejer som sagt. Men alltså inte så många. 9. Där har vi en micellärvatten ser det ut som. Också en sån här flaska. Ja, total and instant cleanser plus makeup remover express. Ska du komma upp nu ändå? Gillar du också adventskalender? Ja, Harley ska få sin egen adventskalender tänkte jag. Här är nummer 10, jag orkar inte hålla upp den längre för att jag måste ändå böja ner den varje gång. I lucka nummer 10 så är det Biotherms Plumping Smoothing Moisturizing Treatment. Är det här också till ansiktet då? Ja, apply to the face morning and or evening. Hur går det älskling? Var det jobbigt? Snyggt, det var från samma som serumet var. Samma serie. Det är inte så dumt. Lucka nummer 11. Någonting rosa. We like pink. Right. Biosource Softening Foaming Cleanser Anti-Pollution. Det känns för övrigt som att de här förpackningarna, alltså själva tuberna, är större än de var förra året. Jag måste dubbelkolla med den videon. Jag kan länka den videon här nere. Men jag är ganska säker på att den här är, de är större än förra året. Det här är i alla fall för dry skin. Så det här kanske är en typ av cleanser som jag skulle gilla. Jag testade den förra året som var väldigt foaming för typ oily skin. Jag vet inte varför jag testade den här så dum. För ett år sedan var jag så dum i hudvård. Men kul ändå. Den tror jag att många skulle tycka om. Om ni undrar, jag sitter alltid och klappar Harley i och på örat. Han älskar det. Nummer 12. Där i är det Biosource Purifying Foaming Cleanser. Det var den här jag testade förra året. Och den här är från Normal till Combination Skin. Den här kände jag igen. Och det här är då samma typ av cleanser fast för mer oily skin and not dry skin. Skojs, skojs. 13 här borta. Den här gav jag bort min förra året. Precis bara i dagarna faktiskt. Det här är Total Renew Oil. Self foaming oil removes makeup impurities. Hur är en self foaming oil? Jag kan inte se hur den processen går till. Men den är väldigt tjock här i, det ser jag. Den är väldigt, väldigt tjock, det var inte den här jag tänkte på. Det var en toner som jag gav bort. Spännande, anti-pollution. Det känns som att de kör mycket anti-pollution, det står på typ allt. Lucka nummer 14 har jag här nere. Men du älskling, du kan inte. Du är inte så bra på att öppna adventskalender. Du är bra på så mycket annat. Som att sova och leka med din boll. Spring och kolla vad bollen gör. Spring och kolla vad han vill. I lucka nummer 14 så är det Blue Therapy. Någonting. Blue Therapy Red Algae Uplift Visibly Aging Repair Firming Rosy Cream. Någon typ av firming cream alltså. Så den kan nog vara bra för den lite äldre audiensen. 14 var det där. 15. I nummer 15 så är det Gentle Exfoliating Milk. Den här tycker jag mycket om. Den här har jag faktiskt köpt i full size en gång. Ja, en gång. Jag fick ett sånt här sample. Och sen så köpte jag den i full size. Och sen fick jag den. Var det samplet jag fick från kalendern? Jag vet inte om jag haft den innan eller efter
kalendern förra året, men nice. Luckorna håller sig väldigt fina, kalendern går inte sönder, det tyder på kvalitet, det gillar jag. 16. Det här är Cleansing Shower Milk, undrar om det är den här som luktar så gott. Mm, det är jättemycket citrus, älskar den här. Den luktar som en speciell grej från Lush som jag tycker väldigt mycket om, som jag inte kommer ihåg vad den heter. I like it a lot. 16 är i alla fall det, 17 har jag här nere. Inte för att ni ser någonting kanske. Där har vi någonting igen, Serum in Oil. Oh, den här bröt ut mig, något så dödens. Men det kan ju vara bara min hud. Overnight Visible Recovery, det är alltså ett serum, ett oljeserum. Min hud tyckte inte alls om den. Men jag vet att den hade jättebra recensioner på nätet. Men vi är alla olika. Nummer 18. Där har vi en Biosource 24 Hydrating and Tonifying Toner. Vad är en tonifying toner? Hydrating och tonifying toner, jag har aldrig hört innan. Det känns som att alla toner ska väl vara tonifying, eller? Men visst, en toner hörni, 18 var det. 19 är också en sån här liten kartong, de är fett söta. Blue Therapy Multi Defender SPF 50. Det här är alltså en dagkräm för Visible Aging Repair med SPF 25. Skoj, jag ska bara titta hur den ser ut igen. Så so cute, älskar Biotherms förpackningar, de är så himla fina. Yes, box. 19. 20. Anti-aging hand and nail treatment. Här måste jag dock säga, i en kalender med ett märke behöver du två olika handkrämer. Nej, det behöver du inte. Bioterm har ett helt enormt sortiment. Enormt, och vi behöver inte två handkrämer i samma kalender. Det tycker inte jag. Men annars, kul, för jag gillar handkrämer. Men inte två i samma, när man har ett så extremt stort sortiment. 21. Lip Balm. Det har jag här framför mig någonstans, jag använde det för 20 minuter sedan. Biotherms Lip Balm, en av de bästa på marknaden tycker jag. Fenomenalt bra läppbalsam. Som sagt, jag har ett här liggande någonstans som jag bara köpte för en vecka sedan typ. Sjukt, sjukt bra. Very, very nice. Det var lucka nummer 21, så det betyder att det borde vara tre luckor kvar. Jag lär mig så mycket matte när jag öppnar kalender. Det här är också en typ av kräm. Det här är Aquasource Gel. Och det här är alltså en dagkräm. Den här vet jag är sjukt populär. Alltså sjukt populär. Jag ser den hela tiden. Det är en gel moisturizer. Ska se om den är plomberad. Nej, den är en gel moisturizer som är väldigt, väldigt lätt. Luktar typ väldigt mycket alger typ. Men sjukt fräsch, och jag vet att det är väldigt många som tycker om den. Så att, good. Nummer 23, näst sista lilla kartongen, eller lådan, är det en kartong i. Och det här är Cream in Oil, så förut fick vi serumet och här fick vi krämen som matchar serumet. Jag tror att det var så vi fick förut också. Och i sista luckan så är det luckan nummer 24. Och där är det en av Biotherms Hero-produkter. Och det är Life Plankton Elixir, och det är alltså ett serum, och det vet jag är en av deras absoluta hero-produkter. Sjukt kul, 7 ml, lite snålt. Nu skulle jag ta oss 15 så hade jag varit ny. Så. Så här ser alltså Biotherms kalender ut när man har öppnat klart den. Helt klart är det av de bästa såna här lucköppna kalendrar som håller sig fina liksom. Jag ska nog kanske öppna den här. Jag gör det sen bara så att jag inte missat någon. Men jag tror inte det. Men jag har suttit och tänkt här lite. Som ni vet har jag öppnat sjukt många kalendrar. Och jag kan inte behålla allting. Och Biotherm är ett märke som jag har testat en hel del ifrån. Nu slängde jag lite på marken. Jag kommer lägga på dem här igen. Så jag kommer tävla ut hela innehållet ifrån den här kalendern till en av er. Det enda ni behöver göra för att kunna vinna innehållet i hela Biotherms kalender är att lämna en kommentar på den här videon, följ mig på Instagram och glöm inte bort att lägga in ert Instagram-handle i kommentaren. Så följ mig på Instagram, prenumerera gärna, det är inget krav men ni får gärna göra det. Och så kommer jag att välja en vinnare vid samma tillfälle som jag väljer vinnarna till adventskalendrarna. Så, vill ni ha innehållet och testa lite Biotherm? Kommentera, följ mig på Instagram. Och sen syns vi igen i min nästa video. Ha en helt fantastisk dag. Hejdå!